Tjena igen, så är tillbaka med en ny video. Äntligen är det fredag, det är straffläggning och jag måste säga det tog fruktansvärt lång tid att hitta den här videon. Men äntligen har vi hittat en liten shootout commentary. Det är första straffläggningen jag lägger i år. Vad gör vi? Första vi lägger och... Okej. Vi möter Seattle. Chicago kör vi med. Ett lag som jag funderar, jag tror jag kommer köra mitt G-mode med Chicago. Nu ska vi se, mot Seattle med McCann. Spelar ju här om dagen mot Vegas gjorde de. Oj, jävlar vilket skott. What? Jaha, okej. Okay. Det är sådär man gör nu för din. Jag hade ju lite dålig positionering, det måste jag erkänna. Men goddamn, vilken jävla snipe. Patrick Kane. Vad har ni erbjuda? Aj då. Jag får jobba lite på straffarna faktiskt. Jag ska nog gå in i lite sådana övningsarena och bara lära mig alla nya moves. Alla flying pokes. Check, va? Nu okej. Nu jäkla första straffläggningen på NHL 22. Taves, sir. Är det slagga? Okej, okay, den där. Där satt den. 18 mål den här säsongen, säger du det? Okej, okay, nu måste vi rädda en straff här. Schwartz. Fleury i kassen har vi ändå. Oj. Okej, okay, den har vi. En plock potatis. Kom igen nu då. Men det är fred. Man är lite taggad, är det inte? Det är klart man är Kubalik. Men hallå där. Drar den över. What on ska nu är flying poke checkar. Det går så sakta så jag håller på att somna där borta. Flying poke. Okej. Okay. Borde inte ens göra den. Kubalik drar nu med den här Kirby Doc. Ja, Kirby Doc. Ska vi bara snipa eller ska vi bara... Nej! Vilken räddning han gör! Vi förlorar första straffläggningen på NHL 22. Första straffläggningen lägger. Jag får nog gå in och öva lite så till nästa fredag. Då jäklar du. Men det blir... Kan man inte spola? Man kan inte backa reprisen. Jag vill kolla på mina straffar lite. Nej, nu får man inte göra helt enkelt. Ja, men vi går in i en till strafflinje. Och vi lyckades hitta en till. Jag trodde inte vi skulle hitta en till straff. Jag tror det är samma grabb i möte. Vi kör med Toronto Maple Leafs den här gången. Nylander. Får se om jag kör lite bättre den här gången. Jag är fortfarande lite ringrostig måste jag säga. Åh! Oj! Lite ringrostig. Jag skojar bara. Nu öppnar den här igen. William Nylander. Oj, vilken straff. Han är en jävla X-factor tydligen också. Oj, han fick åka. Grubauer tror jag är i kassen. McCann ska ju samma gå och bara in och skjuter igen. Oj, jävlar. Och jag fick åka helt och hållet. Ja, det kanske jag fick. Men mitt mål var att snyggare i alla fall. Det måste ni väl ändå hålla med om. Jag råkar klicka på fel knapp lite där. Sånt som händer. Du åker in med speed. Okej. Okay. Skoja bara, den gick inte alls den där. Det var en liten pranky. Ska vi se vad han Eberle. Ska vi göra en flying poke? Flying! Vad fan då. Det börjar ju så bra. Seattle Kraken. Det ska bli spännande att följa Seattle den här säsongen. Det ska det verkligen bli. De spelar ju mot Vegas som jag sa. Nej, men då gör han där mot mig. Jag skulle precis dra den. Goddammit. Det går ingen bra i straffläggen i den här videon måste jag säga. Jag får helt enkelt gå in och öva. Ja, den där har vi i alla fall. Får helt enkelt gå in och öva. Nu får vi sätta den. Får vi någon skön lirare? Johnny T. Ska vi se här. Vad ska vi hitta på då? Ja, men där. Ja, backhanden var bättre där än... Vad var det? Jag glömde bort Chicago-liran i alla fall. En till X-Factor. Så kan det här komma varje gång man sätter den med någon skön lirare. Tydligen. Nu ska vi se här. Kan vi göra en save? Don Skoj. Är det flying poke? Men vad fan då? Flying poke check. Inte OP i år. Han inte... Nu ska vi se här då. Slagga! Oj. Det är slagskott som är OP i år. Mikhaev. Oj, vilken jäkla bomb man drar på. Nu händer det grejer här. Oj, woohoo! Vilken save. Riley. Ska
Ska vi gå in? Är det slagskott igen eller? Slagga! Luring! Backhand! Ah, gick inte på den där då. Backhanden brukar funka ganska fint ändå. Inte denna gång. Järnkrok. Vad han nu erbjuder då? Oj, det är plocken igen. Nu då, ska vi gå in? Nu sätter man alltså vinnarna, tror jag. Tror det är så. Curfoot av alla människor. Nej men vad, han tappar pucken! Vi tappar pucken! Ja men seriöst, vi tappade pucken. Vennberg. Ska vi se då. Går in och skjut. Ja, men vad fan då. Måste vi sätta. Nej, han vann. Ah, god damn, han vann! Aj, ja, hopp. Ja, det är två förluster alltså. Jag får, det är hård träning till nästa vecka, men är ni nya på den här kanalen kanske ni undrar varför det kommer på strafflinjen. Men jag har en liten, vad ska man säga? En liten serie kan man säga. Jag brukar lägga upp en straffledning varje fredag brukar jag köra faktiskt. Det funkar fortfarande inte. Det verkar inte funka att kolla på reprisen på straffledningen. Det får nog fixa. Men varje fredag brukar jag köra en liten straffledning med alla olika lag. Jag kan köra med SHL-lag, AHL, eller AHL-lag kanske inte så ofta. Men allsvensk hockey, allsvenska lag. Lite alla möjliga lag brukar jag köra med. Varje fredag brukar vi dra upp en liten penalty shootout. Så är det med det. Men det var dagens video. Ni får jättegärna tumma upp den här videon. Subscribe om ni är nya. Så kommer väl en till straffläggning nästa fredag. Sen kommer det upp lite FIFA, lite NHL under veckan. Ni vet, allt möjligt skoj kommer här. Men det är väl allt för mig. Tumma gärna upp, subscribe om ni är nya. Så hej då.